Hej allesammans, Rasmus Larsson heter jag och kommer från Skolfederation. Idag ska vi tala om G Suite och hur den kan användas som IDP vid anslutning till digitala nationella prov via Skolfederation. Då. En form av instegsvariant kan man kalla det i federation. Det vi kommer kolla på idag är en genomgång av Skolfederations konfigurationsguide för G Suite. Där kommer man konfigurera G Suite och anpassa den korrekt och ta ut metadata med hjälp av den guiden. Och det är då för att möjliggöra inloggning sen mot digitala nationella prov. Konfigurationsguiden finns att hämta på gidp.sweeped.se, eller den är webbaserad så det är fritt fram att ansluta där. Och Skolverkets testtjänst som vi kommer använda för att sen testa inloggningen med finns också publicerad då på fidustest.skolverket.se just nu då. Och inloggningsflödet i översikt ser ut som så att vi som slutanvändare kommer ju komma åt någon form av tjänst från Skolverket och där vi vill logga in. Det kanske finns en logga in-knapp då. Det kommer leda oss till en anvisningstjänst som det heter, där vi får välja vilken skola vi faktiskt vill logga in hos. Så här exempelvis testskolan, så man klickar på det då. Så kommer man åt sin Google IDP då, G Suite-inloggningen helt enkelt. Sin vanliga inloggning till Google i skolan då. Och här är det ju användarnamn och lösenord som är det som används. Men man kan ju använda andra autentiseringsmetoder från Google också då. Och efter en lyckad inloggning så ska vi loggas in i tjänsten helt enkelt. Väldigt, egentligen ganska okomplicerat slutanvändarförfarande kan man säga. Värt att notera kanske är att G Suite är IDP, Identity Provider eller intygsutgivare då. Och att Skolverket som SP, Service Provider eller tjänsteleverantör, litar ju då på inloggningen som sker här borta hos IDP. Så ett normalt metadataflöde i Skolfederation med en fristående IDP som inte är en G Suite tänkte jag att vi talar om bara för att sätta det i relation till sen hur det ser ut med en G Suite. För att man behöver göra några avsteg om man har G Suite just nu för att G Suite inte följer de standarder till 100% kanske som krävs för att vara med i en federation, även om inloggningen kan fungera ändå. Med medlemmar på vänstra sidan och Skolfederations centrala register på andra sidan så kan vi säga att ja, men medlemmar de har lite olika tekniska komponenter med federationen beroende på vilket syfte som uppfylls. Tjänster har service providers och skolhuvudmän har ju då typiskt identity providers för att de vill möjliggöra inloggning för sina elever och personal till alla de här olika tjänsterna i federationen. Varje medlem tar ut en beskrivning om sin tekniska komponent som heter metadata då, så att vi har tjänsteleverantörer levererar upp SP-metadata och användarorganisationer som skolhuvudmän levererar upp IDP-metadata till Skolfederations centrala metadataregister. Och det är någon form av manuell hantering på det där för att få ut rätt metadata och liknande då. Och det är egentligen det är standard och inga konstigheter. Skolfederation bakar ju ihop alla medlemmars enskilda metadata till ett centralt metadataregister, en central metadatafil egentligen, som är signerad med Skolfederations nycklar och innehåller då alla medlemmars olika metadata, även då Skolverket. Sedan litar alla medlemmar på den här centrala filen och de hämtar den med ett visst intervall då, för att få de senaste uppdateringarna i federationen. Detta också av säkerhetsrelaterade anledningar. Exempelvis om en IDP skulle bli komprometterad då, så vill man ju kanske ta bort den från det centrala metadatat så att man inte kan logga in till alla tjänsterna längre. Och då behöver man ju få information om vilka som inte finns med i federationen längre så att man kan säga ja eller nej till inloggningar baserat på det då. Så det är ett tillitsankare också här i metadatafilen. G Suite som IDP då.
Man skulle sammanfattningsvis kunna säga att G Suite nästan har det stöd som krävs för anslutning till en federation. Det går att federera inloggningar med G Suite, men det går inte riktigt att vara med i en federation out of the box. Det krävs visst manuell hantering, exempelvis vid metadataförändringar ute i federationen. Exempelvis, vad händer om Skolverket uppdaterar sitt metadata? Den informationen kommer automatiskt inte in i G Suite, utan där behöver man ha någon manuell hantering vid sidan om, enligt några form av egna rutiner. Och det är upp till varje skolhuvudman att säkerställa att deras IDP-lösningar är konfigurerade rätt och att man har rätt information där. Så att det är ingen lösning här i mellanskiktet där vi, där skolfederation eller annan federation kan meddela förändringar annat än dessa i metadatafilen. Så att där behöver ju det komma upp någon form av rutin för att säkerställa att man har korrekt information, så att det kanske inte sker några säkerhetsincidenter eller liknande då. Kort, Skolfederation Mini, det är ett avtal för användarorganisationer som enbart använder Skolfederation för att komma åt Skolverkets tjänster. Och det är då kostnadsfritt och liten instegsvariant. Och vi kommer använda det i det hypotetiska scenariot som vi kommer måla upp nu. Så, vi tänker oss att vi är en G Suite-skola. Vi saknar en fristående IDP med allt vad en IDP innebär då. Och vi har ett skolfederationsavtal mini. De här stegen kommer vi snart gå igenom då i praktiken via G Suite. Det vi kommer göra då är att vi kommer följa en konfigurationsguide som jag nämnde i början. Där vi får logga in och konfigurera vår G Suite och även hämta och anpassa G Suites metadata. Den metadatafilen behöver vi leverera in till metadataregistret på samma sätt som innan, så att Skolverket sen får veta att ja, men här är vår skolas metadata, så att de då kan lita på den inloggningen som sker borta i vår skola. Skolfederation skapar upp det centrala metadatat precis som innan med Skolverkets metadata och G Suite IDP-metadata. Övriga medlemmars metadata är utsuddat här av avtalsmässiga anledningar då. Som är Skolfederations mini, då skulle man bara få komma åt Skolverkets SP-metadata. Här är kanske den största skillnaden, som egentligen är ganska liten men har en viss, kräver vissa andra hanteringar i rutiner och liknande för att säkerställa att det blir bra. Men på något sätt, eftersom G Suite inte har stöd att hämta metadata automatiskt, så behöver vi på något sätt särskilja och hämta ut Skolverkets SP-metadata här. Och egentligen vissa relevanta delar ur Skolverkets SP-metadata för att sen kunna konfigurera upp det i G Suite. Och det gör vi via manuell inmatning också. Så att man tar inte hela den här delen och laddar upp det i G Suite, utan vi måste hämta vissa delar för att det ska bli, för att det ska fungera i G Suite helt enkelt. Ja, så de steg vi ska genomföra då, kort och gott gå igenom konfigurationsguiden, och där står det mesta faktiskt. Sen ska vi ladda upp metadata till Skolfederation. Vi ska göra DNP, digitala nationella prov, då tillgängligt för användare i G Suite, och det är ju behörighetsrelaterat, och här är det ju fritt att anpassa efter vilka som faktiskt ska ha tillgång till. Vi kommer tillåta alla till en början då. Vi behöver vänta lite grann, för det här metadatat som vi laddar upp till Skolfederation, det behöver hoppa hela vägen bort till Skolverket så att de litar på vårt metadata också. Det kan ta normalt sett en halvtimme, en timme, en och en halv timme som allra mest. Och sen när det är klart så kan vi testa. Yes, så här i webbläsaren är du inne på gidp.swifed.se, och här är hela konfigurationsguiden. Och den beskriver först och främst vad som måste göras här, att vi måste på något sätt få kännedom om varandras noder här i den federerade världen, och laddas upp till Skolfederation. Och den här guiden beskriver hur man konfigurerar G Suite med metadata från
Skolverkets testtjänst, helt enkelt. Ja, man ska logga in i G Suites administratörsgränssnitt och det är redan fixat här, så jag är redan inloggad. Så första steget är att navigera till Sammel Apps. I vänstra menyn under Apps och Sammel Apps. Och sen ska vi välja att lägga till ett ny Sammel App. Och då dyker upp ett litet plus här i vänstra hörnet som vi väljer. Så, om vi går tillbaka till guiden. Kan vi se sen att vi ska inte använda någon av de färdigdefinierade tjänsterna som finns här. Utan vi ska klicka på Set up my own custom app då. Okej, okay, över det. Set up my own custom app. Och då visar Google sen information om just den här IDP:n, och den IDP:n behöver vi till senare. Så då klickar vi på download på IDP-metadatat och sparar den filen till senare. Sen nästa steg är att ange en beskrivning av vår app, och då kan vi kalla den för DMP-test. Så går vi vidare. Och sen kommer vi till steget där vi ska konfigurera Skolverkets testtjänst helt enkelt. Och här finns värdena redan för Skolverkets testtjänst. Det är exempel på värdena. Där de viktigaste två komponenterna tydligast är då ACS och Entity ID. Så att vi kopierar allt detta och anger det i formuläret. Nästa steg, då ska vi ange attribut. Vilken information ska skickas till Skolverket om den inloggade användaren? Och här är det ju upp till vad Skolverket kräver för attribut i slutändan om användaren. Som det ser ut just nu så verkar det vara attributet EduPerson Principal Name som det heter. Och då finns det de här värdena just nu som vi kan använda oss av. Och jag ska göra en viss modifikation på den också. Så att vi tar Add New Mapping och sen kopierar vi in värdet från första OID:t, objektidentifieraren, enligt standard för just EduPerson Principal Name då. Och sen enligt guiden så anger vi att vi ska skicka iväg e-postadressen här. Men det jag har gjort är att jag har satt upp ett eget custom attribute för just EduPerson Principal Name som är mer pseudonymiserat. Just för att bibehålla den personliga integriteten för användaren. Så vi tar en finish på den. Och sen när vi är klara så har vi i princip konfigurerat upp digitala nationella provstesttjänst här då. Och det är jättebra. Men notera att vid varje manuell uppdatering så behöver vi uppdatera den här informationen igen, som digitala nationella provet ändrar exempelvis Entity ID eller ACS URL:en, så behöver vi uppdatera den här för att det ska fortsatt fungera. Så här blir det mer verklighet av det jag visade på slides innan, den här manuella administrationen, och det finns här ingen tydlig väg att veta när något har ändrat, utan det är i så fall kommunikation från Skolverket exempelvis som säger att ja, men nu uppdaterar vi den här informationen. Men då ska det nå rätt part och så vidare. Så att det är inte helt glasklart hur det här ska hanteras. Det finns inget facit direkt. De säger också att man behöver ladda upp IDP-metadatat till DNP. Då. Och här står det Administration Panel också. Det är ingen direkt administrationsgränssnitt till DNP. Utan det här sker ju via skolfederation. Så att det ska vi göra via skolfederation. Okej. Okay. Så där är det klart och då kommer den upp här. Notera i det här läget vill vi också aktivera så att den kan användas. Just nu står det som off for everyone och det vill vi inte. Så vi går på edit service så att vi kan faktiskt logga in och vi tar bara on for everyone helt enkelt. Det går väl att göra mer granulära åtkomstkontroller än så. Men just nu tar vi on for everyone. Det är bra.
Sen det vi ska göra är att komplettera metadatat som är laddat ner från Google och ange den här, dessa värden då, som är ett krav för skolfederation och för att federeringen ska fungera. Så vi laddar upp vår metadatafil. Så vi laddar den sen innan. Så. Och efter uppladdning kan vi se att då presenteras den råa metadata XML:en här i webbläsaren. Och vi ska inte gå igenom den mer i detalj, men vi ska sedan komplettera den. Så att här fyller man i exempelvis organisationens namn. Då kan vi ta stiftelsen för internet infrastruktur. Och det första är med svensk språk. Det andra är med engelsk språk också. Så då kan vi ta The Swedish Internet Foundation. Organization display name. Här är, det här används i sammanhanget för att visa i anvisningstjänsten ett namn så, som användaren kan känna igen på sin organisation. Exempelvis om skolan heter Min skola, så kanske det ska vara Min skola AB eller Min skola test kanske i det här fallet. Och jag gör samma sak på engelska här då också. Och sen URL, någon form av hemsida. Så då tar jag skolfederation.se. Sen ska man ange ett scope. Och ett scope är ett säkerhetsattribut i metadata för att man ska minska risken att det blir krockar. Säg när Pelle loggar in från skola A, att han inte ska råka in som Pelle från skola B helt enkelt. Så att det handlar om att man bara får ställa ut EduPerson Principal Names då, som tillhör den organisationen. Och här ska det ju vara en giltig domän i slutändan. Så att vi tar skolfederation.se. Och all den här informationen som man kan se här har dykt upp i metadata. Dels själva organisationsinformationen och sen även då scope finns med här också. Så att det är jättebra. Och när vi är klara här, då måste vi ladda hem metadatat igen. Notera att det inte är färdigt bara genom komplettering, utan vi måste ladda hem det och sen ladda upp det på nytt i skolfederation. Vi laddar hem det och hem en kopia. Så, då ska vi ladda upp metadatat i skolfederation då. Jag laddar upp det i trial-miljön. Det är fritt fram att använda skolfederations trial-miljö, vilket är testmiljön då, som är öppen för alla, för att testa det här helt enkelt med sin skola. Och då går jag under metadata och väljer upload metadata. Och det finns detaljerade guider och hjälpmedel på skolfederation.se hur man ska använda federationsadmin som systemet heter. Jag tänker inte gå mer i detalj på det. Första steget validerar vi vårt metadata. Vi ser så att det ser okej ut. Vi ser att vi får några gula flaggor. Men det är okej i det här förfarandet. Normalt sett vill man kanske kolla igenom att det faktiskt blir helt grönt för att säkerställa att man inte har missat någonting. Men i labbsyfte så väljer vi att helt enkelt publicera detta. Då ska vi se. Så, nu är det publicerat och vi kan se vårt senaste metadata här. Toppenbra. Det är Min skola test, ser vi här nere också. Strålande. Det vi behöver göra nu är att vänta ett tag helt enkelt tills den här metadatat finns representerat borta hos Skolverket. Så. Nu när vi har väntat en stund så kan vi testa inloggning till Skolverkets inloggningstjänst här då. Så jag har gått till fidustest.skolverket.se som ser ut så här. Och här är inloggningsknappen Access to your institution. Så om vi klickar på den så kan vi se att vi hamnar på anvisningstjänsten som vi såg i slidesen. Och här kan vi söka upp namnet på vår skola som jag angav i organization display name. Så om jag anger min skola test här så dyker den upp. Klickar vi vidare här.
Och här kommer jag då till Google G Suite för inloggning. Så här kan jag ange mina uppgifter. Loggar in. Och klar. Här kan vi se att vi är inloggade då. Inloggade i Skolverkets tjänst, eller i alla fall i testsidan, och vi kan se vilka attribut som faktiskt vi har skickat med. Här ser vi att vi har skickat med EPPN, alltså EduPerson Principal Name, som har det här värdet för min användare. Och med hjälp av den här unika identifieraren kan Skolverket sedan koppla att det är jag och att jag kanske går i en viss undervisningsgrupp eller liknande då. Baserat på den information administratörer antingen har matat in manuellt eller via provisionering av användardata då, via exempelvis kontosynk. Så det här var den genomgången av G Suite. Så tack så mycket för detta, och kom gärna med synpunkter och liknande till oss på info@skolfederation.se. Så jag tackar. Hej då.